Vad kul att ni har valt mig som lagkapten. Nu ska jag se till att peppa er massor under de här 8 veckorna som vi har Korpen Challenge. Jag älskar att träna och röra på mig och gör det gärna med egna kroppsvikten och tillsammans med en kompis. Nu kör vi. Jag hejar på er.